Här är faktiskt en nysorte som bryts här nu i ölprovarsammanhang. Ja. Den första virtuella ölprovningen i Sverige. Ja, i alla fall i Tor Trappists regi får man väl säga. Ja, men så är det. Och vi börjar med en orig, tror jag att han heter inte. Ja, jag vet faktiskt inte riktigt hur man ska uttala det här, men orig, sån här, ja. En klassisk tysk, vad heter det? Altbier. Va? En Altbier från Düsseldorf. Ja.